försvinner strax. Bästa booty för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångår upp och släppa en stressig dag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så säg din var.